Hej och välkomna tillbaka till våran kanal. Och idag är det en ny video på vår kanal igen. Men i alla fall idag är det fredag som sagt, men det är inte, vi kommer göra de där fredagsvideosna sen. Ja, alltså fredag med Ugur Gamer och The Amazing Gamer. Ja, det där, det ska vi göra. Ja. Men jag har faktiskt några, alltså vi tänkte ha en liten pratstund där vi ska förklara vad som har hänt under veckan. Ja, och jag är The Good Gamer. Ja, det vet vi. Nej, det vet vi inte. Eller? Som den där som rapar din mobil. Ja. Vad fan, den skulle man sätta på va? Exakt. Ja. Det har varit awesome. Jag har fått några förfrågningar om vi kan börja redigera videos. Ja, det kan vi ju. Då får ni gärna skriva ett bra redigeringsprogram nere i kommentarerna. Ja, tack. Förlåt för bruset i den här videon, eller bara, ja, så att det låter först jävla fabriken. Men ja, men man kan säga så här. Det är där vi ska redigera bort om vi får ett bra redigeringsprogram. Och vi tänkte så här att vi har en, får jag bara säga. Ja. Vi har en som kollar på våra videos, det är Johan. Johan, du vet. Johan Fall. Nej. Johan Hedman, du vet han. Ja. Jag träffade honom på badhuset. Ja. Han bad oss börja redigera videos. Men Johan, skriv vad fan vad fan heter det? Bra. Skriv vad du använder för redigeringsprogram till din kanal. Han har en kanal. Nej. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Okej, okay. Men vet du. Ja, men jag tänkte bara säga så här att vet du, vi ska skriva till YouTube att någon ska fixa det där med inspel, att man kan, alltså, ja, när man laddar upp, ja, att man kan komma vidare. För nu spelar vi in med själva datorkameran här. Ja, så. Det är bara för att. Och så måste vi hålla på med massa jävla inställningar och ladda upp och skit. Det är, ja, så Krilla börjar göra också. Ja, det är bara för att YouTube har gjort, eller YouTube är lite fel på just nu. Men ja, det är alltså det. Men jag tänkte att vi kan ju kanske skicka till dem och be dem fixa det. Mm. För så kan vi inte ha det alltså, menar. Nej, för att hålla på måste inställningar och massa skit. Ja, det är en massa grejer som vi måste göra. Det är för varje video orkat. Ja, vem orkar göra så? Jag såg i skolan idag. Jaså? Men vi hade film på NO:n. Hade ni vanliga lektioner? Ja. Det hade inte vi. Eller hade inte min, jag går. Jag hade bara stannat. Nej, för du hade ledigt din jävel idag. Ja, det hade jag. Ja, och sen till lunch åt jag kebabtallrik. Och så jävla mjölig jävla raggmunk och drack vatten. Ja, och jag drack cola till min kebabtallriken. Och fy fan vad gott det var. Alltså jag dog. Kändes som man kom till himlen. Men vi tänkte berätta om hur våran vecka har varit. Ja. Ja, då börjar vi på måndag då, helt enkelt. Jag ska ställa timer också. Måndag, vad hände då? Ja just det är ju, måndag var det vanlig dag, var det? Mm-hmm. I alla fall för min del var det vanlig dag. Det var vanlig dag. Ja, sen, alltså det hände inte så mycket, det var bara lektioner och sånt. Och sen när jag kom hem gjorde jag inte så himla mycket. Vad gjorde du på din lilla måndag då? Skola. Mm, va? Jag hade fotbollsträning också. Okej. Vi hade typ olika lektioner såklart. NO, nej det hade vi inte. SO. Vi hade, vad fan hade vi, matte. Aha. Och så var det ju Lucia i skolan. Just det. Sånt skit. För att söndags, då var det ju Lucia. Ja. Den riktiga dagen. Whatever. Och sen, då kan vi gå över på tisdag då. Tisdag, du kan börja igen. Jo, det är ju samma sak, vanliga lektioner helt enkelt. Alltså, vad gjorde du efter skolan då? Jag spelade lite Assassin's Creed. Syndicate och Unity. Det är riktigt grymma spel och jag tänkte, jag kanske kommer göra en sån video för att det är ganska coolt spel och så. Så vi ser om dig också. Bra, de ser oss perfekt nu. Vad gjorde du på din tisdag? Jag var i skolan och så var jag hos optiken på kvällen. Jag skulle få glasögon. Ja, och jag såg dina glasögon. Jag är faktiskt allvarlig, jag skrattade en timme. Kände som en timme skrattade. Jag vågar inte visa bilden för tittarna. Skoja, har du sett den här då? Det här är min bakgrundsbild. Du kanske ska visa dem din lilla glasögon. Har du sett pappa?
Ja, just det. Tudu! Tudu! Han hade haft i sin drink. Jag vet inte, men det skulle... Jag ska ha såna här glasögon. Där är Lia. Ja. Har du sett, vänta, förlåt till mina kära tittare, men kolla på min SVR här. Vi kollar bara på vad han gör. Börja titta in på mig idag. Kör du yoga? Kolla. Vad tar runt som en jävla. Ja. Okej. Det är Thomas. Ja, Thomas. Thomas. Just det, figgen ni vet från DVG Extra och... Jag var med i hans Q&A! Ja, eller... Min fråga var med! Ja, det är en snabb fråga. Det här är fan bästa låten, ortens favorit är ju. Mm. Ja. Normal TV körde där på prank. Alta bomb prank. De gjorde det? De kanske blir inspirerade av oss, kanske. Eller så fick de i kommentarerna. Men vi... Vi gjorde det bra, eller minns du Tabomb Franker? Ja. Jag menar, alltså, ja, många gillar ju det. Mm. Kolla på alla matcher som jag ska döma. Jag hoppas att du får pengar för allt. Ja, det får jag. Vet vad domar du vet Patrik. Ja. Han är jag. Här, ser du? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, jag kommer, jag vet inte hur schemat är upplagt. Alltså, men... Ja, första matchen är klockan 9. Hon kan inte döma. Jag har så jävla ont i huvudet då, alltså. Mm. Men här då? Ja, så får jag. Ja, men i alla fall, ja. Jag tycker vi ska fortsätta, tror jag, med vårt. Hans Fahlén. Ja. Hans Fahlén. Han är riktigt trött. Han är riktigt jävla trött. Mm, men jag vet det. Jag tänkte att vi kunde fortsätta på onsdag. Ja, det kan vi fan göra. Just det, var julbord i skolan. Julbord! Fy fan vad äckligt. Men jag såg att du blev chockad när jag skulle gå in i aulan. Jag var så jävla... Fick ni dricka julmust? Ja, det fick vi. Ja, alltså fy fan, alltså, vi fick ju ta två glas. De fick dricka fucking julmust! Ja, det var fint jävla duka. Och bara, åh, fy fan. Så lugnt det var, alltså. Och så satt jag med mina polare, alla polare i mitt bord. Alla. Som, alltså, ni skulle ju, fy fan, nice, det var så. Dricka julmust, fy fan. Det var kall också. Bara för att du går på... Jag vill också gå på studiegården! Ja, säg till din mamma då. Och så får du väl ta ett möte. Eller med lärarna, eller fan hur det går till. Jag vet inte hur det går till. Var Charlie med? Ja, vi hörde att han dansade. Han dansade lite. Charlie! Ja, jag tycker att han är rolig. Men han är fett skön. Ja, jag vet. Ska vi gå på torsdagen? Ja, jag hade faktiskt... jag hade ju elevensval där. Ja, men. Vet du, fast jag städade i elevensval och sen... Och sen, jag kunde gått ner om jag ville, men jag fick väl allting än att gå ner. Har du bil, sa du? Ja, jag fick... Hans Fahlén ska sluta! Alltså? Varför då? Hans ska sluta! Varför då? Jag vet inte. Han ska börja på Alfa. Ja. Så, vi kommer få Angelo. Jag är van med det där. Vi kommer få Angelo. Att det är bra, han är också bra, tycker jag. Hans... Men vet du det? Hasse är bäst, ja. Men vet du det, jag är faktiskt van med det där. Att lärare går, ja. Att lärare slutar. Det är likadant med alla lärare. Håller på för unibrown, ja fan också. Jag ska fan raka av hela ögonbrynen. Jag raka av mig hår. Mm. Sen ska jag ta och raka av Krilles jävla ansikt. Så då rakar jag ditt. Ja, raka av. Jag kommer raka av ditt hår och... Ja, men vad gjorde du i torsdag, så? Jag hade elevens val. Jag hade också elevens val. Tråkiga jävla fucking lektioner. Jag hade bara chill. Vi hade engelska prov i onsdags också, glömde jag säga. Ja, vet du, så här. Fy fan, vad kul! Ja, fy fan. Och snart är jul ju. Alltså nu är jullov, mina. Och det är typ två, tre veckor, tror jag. Så här... det är ju två, tre veckor, va? Tror jag.
Ja, sånt. Ja, och snart är det julafton. Nästa vecka på torsdag är det julafton. Tjoho! Och då, då kommer jag göra en video, tror jag. Där jag visar, där jag har fått. Och jag har mött. För jag vill gärna göra det här för att... Men du, då var det så att om... Vi skulle ju eventuellt göra varsin sån här... Fem saker ni inte visste om The Good Gamer och The Amazing Gamer och sånt. Ja, vi kan göra det. Vi kan göra det i nästa video. Ja, vi kan göra det. Vi slår ihop det istället. Det kommer en video sen. Då lovar vi det då. Det kommer en video sen. Vi slår ihop det. Vi säger så här. 10 saker ni inte visste om oss båda två. För att det blir 5-5. Ja, alltså vi slår ihop det. Så vi kör typ en sak ni inte visste om mig. Och en sak ni inte visste om den där saken. Ja, och inte visste om den där lilla tratten där också. Trap face. Ja. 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 Och jag tänkte bara säga idag var en ganska soft dag förutom att jag dog nästan. Dog? Dog. Jag dogade nästan. Vad gjorde du då? Jag var inne i mardrömmens... Klädaffär. Ja, klädaffär. Mardröm. Fan, det är värsta jävla tortyrkammaren ju. Ja. Man svettas som in i helvete. Sen ska morsan ta på alla kläder som finns. Och sen tog hon så en jävla lång tid på sig. Alltså man blir förbannad. Och jag hatar det. Oh, det var rent terrorvälde. Det var alltså ganska chill att vara i skolan idag. Ja, för det här sättet, men det var ändå skönt att slippa det. Jag fick F på mitt matteprov. Dålig. Mm. Så var det faktiskt. Ja, så är det faktiskt. Nu ska jag kolla på tiden hur mycket vi har kvar nu. Men du, har du sett den här bänken? Nej. Det där visar inte upp. Jag vill gärna läsa den. Ja. Du får inte läsa det högt. Nej, det är högt. Nej. Varför mig själv? den här lilla nissan har fått en rolig lapp. Jätterolig! Av sin granne. Och då kanske ni tänker, vad står det på den? Ja, det tänker inte vi avslöja. Nej, för det är lite... Inte trevligt. Klagomål, tror jag. Ja, typ. Men jag bryr mig inte. Nej, you don't give a fuck. I don't give a fuck. Så är det faktiskt. Ja, så är det faktiskt. Ja, i alla fall... Pappa skrattar när jag läser det. Ja. Ja. Vi har egentligen vi har 2 minuter och typ 50-40 sekunder kvar, kanske. Ja. Den där sexiga gubben, alltså. Gej! Jag skojar. Jag säger inte så min egen pappa, fattar du väl? Det hoppas jag. Ja, det gör det. Nej, 2 minuter och... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En minut kvar. Ja, men tillbaka till video kanske. Ja, kanske. Ja, just det. Ni kanske minns när... alltså, minns det förra redan? Alltså, jag kan inte släppa den dagen. Ja, just fan. Ni kan inte släppa den. Men det var ganska kul. I alla fall på FIFA-matchen, alltså. Ni missade matchen när jag gjorde volleyn. Ja, inspelningen dog precis när... När jag fick den där... När jag fick innan, typ 5 minuter innan jag fick den där perfekta volleyn, alltså. Ja. Skulle sett, fy fan, den var snygg, jag dog nästan. Ja, fy fan. Ja, jag blev helt chockad. Jag bara slängde kontrollen så här ner på sängen där. Vad sa du att du slängde? Jag slängde kontrollen bara. Jag blev så chockad. Du ramlade. Ja. Du blev så jävla chockad. Snyggt. Ja, och du ramlade. Ja, du var chockad och arg. Sen var det någon som skällde på dig också. Vem? Your mother. Ja, för fan, hon var arg för att jag skrek så jävla mycket. Ja, hon... Jag är The Good Gamer, jag skriker väldigt mycket. Ja, det är typ... Det är typ nästan fri. Du är lite som friken också. Ska vi fortsätta med våra dagar, eller? Ja. Fredag, idag!
Ja, som jag säger, jag har varit ledig, jag sov till 10. Sen åkte jag buss till Nyköping och göra det jag skulle. Och efter det så gick jag till kebabhouse och kebabtallrik och drack cola. Och sen drack jag, eller cola till det, och sen gick jag och handlade julklappar och massa annat. Men vi väntar medan vi stänger av videon och låter för dig säga vad du har gjort på din lilla fredag. Jag har varit i fucking skoljäveln! Ja, han har varit i fängelset, som jag kallar det för. Jag kallar det för fängelset. Jag och vi har haft massa tråkiga lektioner idag, så sista fick vi städa ur skåpen och sånt. Ja, jag fick göra det igår. Och med de fina orden. Så säger vi tack för att ni har kollat på den här videon. Så hörs vi i nästa. Ja. Så vi hörs i nästa video. Glöm nu inte att gilla, prenumerera, kommentera och allt annat. Så får ni ha det så bra nu. Så syns vi i nästa video. Hej då. Så hörs vi. Peace.